innan jag börjar med det här avsnittet av videoblogg nummer, jag gissar på 6-7, så vill jag bara säga så här att jag kan stå korta stunder, jag kan gå korta sträckor, men jag måste använda kryckor, men jag kan cykla. Så tro inte att jag är helt frisk och helt kry. Jag älskar bara att kämpa mig tillbaka till där jag var. Så välkomna in till videoblogg. Alltså jag är inne på 900 km och blåser. Det är för jävligt. Men jag försöker ta på en landsväg med en kastad fot i en plaststövel och cykla samtidigt. Men det går bra. Fan vad bra det känns. Ni har väl hört ordspråket. Man vet inte vad man har förrän man tappar det eller den man älskar. Och jag kan hålla med att det stämmer sjukt bra. Som ni ser här bakom mig så befinner jag mig i Gammelstads kyrkby. Det är egentligen gamla Luleå, historisk plats. Den är också UNESCO-skyddad, så det är ett naturhistoriskt museum i stort sett. Och jag brukar alltid, okej, nästan 90% av gångerna cykla förbi här med min sportcykel. Och som ni har märkt, det här är vecka 5. Egentligen tror jag inte ska göra det här, men jag har bestämt mig för att cykla på sportcykeln. Varför just sportcykeln? Det är för att mina SPD-pedaler som ska kopplas in där, och de som cyklar vet vad SPD, alltså speedpedaler, man kopplar in sig själv och så sitter man fast. Så om man kraschar då sitter man fast i pedalen liksom. Så de ser ut så här. Och det gör det otroligt skönt att ha med, alltså ha den här skon på sig när man cyklar. Att man stoppar bara ner här och så cyklar man. Så det är därför jag har tagit den. Men det mest optimala vore ju om jag skulle gå till gymmet och cykla på motionscykel istället. Men jag väljer det här, för det här är ju, som ni ser, det är fantastiskt fint. Så hur har det gått i stort sett då? Nu ska jag berätta. Satt två fyllon där och på en parkbänk. Men hur har det gått? Ja, det har gått bra alltså. Foten gör typ inte ont. Jag har börjat få full rörlighet i foten. Senan har svullnat, alltså den har tappat svullnaden. Och det känns ruskigt bra. Den ser i stort sett ut som min andra hälsena. Kolla vilken bil det är. Jag sa ju det här är fantastiskt ställe. Då har vi ett café, Café Fägnan heter det. Har aldrig varit där, men det är alltid öppet. Och här med cykeln, Scott Speedster. Otroligt bra, köpte den för typ 10 år sedan. Det roliga är att den heter Scott, precis som sportchefen på SKF. Så det är fantastiskt roligt. Här är... Undrar vad den heter, den här nere i Luleå kyrka. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men den är skitfin. Och som ni märker just nu så har jag ingen cykelutrustning. En jacka, en tröja, vanliga solglasögon. Det enda som jag har är min hjälm. Jag cyklar fan i mig i mina uteskor just nu. Så, men det kommer. Det kommer. Snart. Okej, dags att se slut. Jag är fan tröttare än vad jag trodde jag skulle vara. Jag har inte gjort ett skit på 2 månader och här står en liten kravat. Jag är livrädd för hästen, så vi får se om den säger hej till mig. Fy fan vad rädd jag är. De biter väl inte? Kolla. Fan, ska man klappa dig? Ska man? Hej! Bit mig inte bara, okej? Okay? Jag är livrädd för dig. Nej, får jag? Stora är det här. Det är inte en hund. Det är större än en hund. Men jag har ingen aning vad man ska göra. Ska man klappa den på ryggen? Kommer den bita mig? Jag har ingen.